Hej, idag ska jag filma en hoppträningsvideo. Det är väldigt förfrågat och det var väldigt länge sedan jag gjorde det nu. Det känns som det är länge sedan. Så att idag blir det en hoppträningsvideo och Ines ska testa medelsvår. Men tyst allihopa. Varför låter alla? Hon har hoppat ett medelsvår hinder. Hon var på uppvisning på torget och då hoppar hon 1/2 på medelsvår. Och sen en gång, en annan gång, så hoppar hon 1 medelsvår. Men det har liksom bara varit på höjden och hon är knappt medveten om att hon hoppade. Liksom de andra har varit på lätt. Jag tror inte hon har reagerat på det. Så det blir liksom första gången nu på riktigt. Elise leker med en boll. Det ska bli kul, vi får se. Hon är ju väldigt så här, har mycket energi och sånt. Så det kan hända att hon kommer vika ut en del. Men vi får se. Jag kommer bara göra en 5-hindersbana. För jag orkar inte göra en längre bana idag. Så att det blir bara 5 hinder. Den här videon är även sponsrad av 2 olika tillverkare. En seltillverkare först, Ebbas selar, som har gjort den här selen. Och jag har gjort ett samarbete med henne förut, som då den här selen. Den är väldigt fin verkligen, alltså jätteraka sömmar, jättefint sytt, jättesnyggt bränt. För sist jag gjorde samarbete med henne så, jag vet inte om ni kommer ihåg det, men då sa jag att det inte är bränt, så det fransar upp sig lite. Och nu är det jättefint bränt, så det är verkligen, alltså, det här är bra spänt och... Alltså den ser jättefin ut verkligen. Jag älskar dekorbandet också. Lila och sånt. Och Ines kommer då få ha den. Den här selen som jag hade samarbete med henne förut var ju absolut inte heller dålig. Teddy använder den jättemycket. Det är nog den selen han använder mest. Men jag bara menar att hon har verkligen utvecklats för att den här är ännu bättre. Jag ser mer om den sen efter att Ines har testat den. För att ja, jag måste ju testa den lite innan jag kan säga mer. Sen är det här också då ett samarbete med Engens Tags som har gjort lite tags då. Först, vi tar de här då först. En sån här blå som är spiral makramé. Jättefin. Det ser väldigt hållbart ut liksom. Ändorna syns knappt alls. Eller alltså ändorna, ändan syns, men trådändorna. Och det ser liksom ut att hålla väldigt bra. Sen en sån här som är liksom rund. Jag vet inte om ni ser. Ja, ni ser väl typ. Med svart och rosa. Och den samma sak här. Jag tycker att det ser väldigt hållbart ut. Det ser... Alltså typ helt perfekt ut här i ändan. Jag vet inte hur bra det syns. Och det finns även nu mindre hakar ifall man vill ha mindre. Och sen även en sån här som är en sån här gullig påse. En rosa tag där det står Elise. Så här ser den ut. Oj, visar jag fel väg? Nej, det bara ser fel väg ut för mig. Så ser den ut. Och samma sak här. Den ser jättehållbar ut. Och så har den en liten... pärla där och tycker verkligen att de är jättefina. Men vi ska gå och sätta dem på transportburarna så får ni se bättre. Jag har satt på tagsen nu och alltså den här blåa var så perfekt blå till Teddys transportbur. Alltså det matchar väldigt bra. Oj vad bra fokus. Så det var jättesnyggt på hals. Och sen fick Elise de här 2 andra. Så här ser då den här ut och den har ingen hake utan den är sån här som man, ja ni ser, trär runt. Och sen den här, jättesnyggt verkligen. Det blev väldigt snyggt. Jag är väldigt nöjd och alltså de är jättebra. De känns väldigt hållbara och allting. Nu ser ni lite bättre här vad jag menar så här. Att ni ser hur hållbart det ser ut liksom i ändan här där det är bränt. Så att jag tror absolut inte att de kommer åka upp eller någonting. Gud vad fokus är inte sådär. Så de är jättebra och jag länkar både seltillverkaren och deras Instagram och hemsida och sånt i beskrivningen. Men det tar vi sen också. Men ja. Nu ska jag bygga upp en bana. Och bara 5 hinder då typ. Så jag ska ta den där så jag kan ha box. Sen grisen. Sen 9-11 tar vi planket. Och sen 1 till. Och jag funderar på om jag kanske ska ta den där. Så att jag kan hoppa 1 platt också. Jag tror det får bli så. Så jag ska bygga upp en bana nu. Kommer Maja här. Jag har satt upp banan och nu är allting på lätt. För att hoppa på lätt en gång och sen höja till medel. För jag vill liksom... Ja, det känns bättre. Men först 9-11, planke, sen box. För vi får se om vi testar box. Det beror på hur det går. Sen ska hon testa platt där borta och så grisen. Nu ska vi då testa den här selen. Oh my god. Ja, som vanligt hoppar hon upp. Alltså det här är så trassligt. Nu har jag trasslat upp kopplet och så här ser selen ut på henne. Den är jättesnygg. Hon passar i lila. Och ska jag säga nu hur jag tror att det kommer gå då med hennes första medelträning. Jag tror att hon, alltså jag tror det kommer gå ganska bra. Jag tror hon kommer klara av hindren men att hon kommer vika ut ganska mycket. Oj, jaha.
Ja, vad gör du nu? Okej, nu vill hon gå. Ja, men vi får se. Jag hoppar en gång på lätt. Och sen bara hon liksom känns som vanligt så... Gud, höjer vi till medelsvår. Så vi börjar på lite enklare. Jag tror att jag kommer kunna ha er så att ni kommer se hela banan. Därför lite tog jag bara 5 hinder också. Plus att jag vet inte, jag orkar inte ta fler idag. Men vi får se, nu testar vi lätt en gång. Det gick ju väldigt bra, så nu höjer vi till enkel medel. Jag tycker att det gick väldigt bra. Hon rev ju det där. Hon blev lite förvånad, märkte man. För att alltså, hon är ju van med att det alltid är på lätt. Och plötsligt så var alla högre. Men jag tror att det kommer gå bättre nu när vi hoppar nästa gång. För att då, nu vet hon ju liksom om det. Men jag höjer ingenting nu till nästa gång. För att ja, det är ju bara andra gången. Så att hon får hoppa en gång till så här. Det gick verkligen jättebra nu. Alltså jag sa ju förresten att hon skulle vika ut och hittills har hon ju inte gjort det. Och nu klarar hon allt. Nu har hon fått vila lite och jag har höjt lite. Här sätter jag så bommen här fram också. Ja. Och sen satte jag en bom längre på boxen så att det är medelsvår längd. Och sen på grisen så den är maxad som den kan vara på medelsvår. Alltså det är inte maxad medel men maxad för grisen. Så här är den. Så hon är så duktig. Jag ska göra boxen lite svårare. Jag sa ju att jag ska göra boxen lite svårare. Men jag bara, alltså hon är så duktig. Så nu sätter vi maxad box. Och hon klarade på första försöket. Nu vek hon ju ut innan grisen. Men så det brukar hon göra annars också när vi hoppar lätt. Jag är lite förvånad över att hon inte har gjort det tidigare idag. Det är typ för att... Hon vet att hon kan gå. Ja, hagen är där. Jag vet inte varför. Sen råkar jag nästan stanna henne med kopplet på grisen. Men hon klarade. Nu ska jag nog bara hoppa en gång till. Och sen får det vara bra för att hon är så duktig. Nu har Ines hoppat klart. Och alltså det gick mycket bättre än vad jag hade förväntat mig. Alltså jag hade ju förväntat mig att det skulle gå bra. Men så här bra. Hon vek knappt ut alls. Hon klarar ju typ allt. Klarar box på första. Alltså... Jag tror det kommer gå bra för henne i medelsen. Den här selen förresten är också hur bra som helst. Alltså den sitter jättebra på henne. Den är bra kvalitet. Nitarna är raka, sömmarna är raka. Allting är jättebra. Så jag rekommenderar verkligen Ebba selar. Nu kommer jag hoppa med Elise men inte med Teddy och Theo. För att de hoppar ändå en del. Jag var ju med i tidningen. Och då hoppar Theo och Teddy när de ska ta bilder och sånt. Och det var inte många dagar sedan. Så att de kommer inte hoppa idag. Men Elise kommer hoppa. Men hon har varit lite så här, alltså... Inte lika taggad på sistone så hon kommer bara få hoppa mini idag för det tror jag kan vara bra för henne. Så att Elise ska få hoppa men bara på minihöjd. Jag har tagit fram Elise och hon har den här selen. Det var så länge sedan hon hade det här på sig så jag tänkte att idag får hon ha det. Jag har sänkt lite, eller ganska mycket, till mini nu. Hon kommer säkert tycka lite konstigt men jag tror hon kommer tycka det är roligt. Hon behöver bygga upp självförtroende lite så hon får hoppa på mini idag och typ 3 gånger kanske. Är du redo Elise? Jag säger alltid fel namn. Jag ska bara gå och ställa upp mobilen. Elise är färdig. Gud, hon fällde så mycket. Men... Hon fick hoppa 3 gånger och man tyckte eller man såg verkligen att hon tyckte att det var jätteroligt för hon sprang ju liksom med det. Det brukar hon inte riktigt göra annars nu. Så hon tyckte det var jättekul att få hoppa lite mini idag. Nu kommer jag inte hoppa som sagt med Theo och Teddy eftersom de hoppa när vi skulle ta bilder till tidningen. Så det var bara tjejerna som fick hoppa idag.
Och de var jätteduktiga. Det är någon dag senare nu, därför har jag bytt kläder. Men jag tänkte då avsluta den här videon. Och kom ihåg att Ebba Selars Instagram och hemsida och Engelstags Instagram finns länkade i beskrivningen. Så gå följ dem på Instagram och beställ om ni känner att ni vill göra det. För att jag rekommenderar verkligen båda två. De var jättebra och bra kvalitet och allting. Och jag måste bara säga att nu har jag börjat skolan, så vi får se hur uppdateringen blir. I våras så la jag upp en video varje torsdag, men jag tror inte att jag kommer ha det så nu, för att jag vet inte om jag kommer hinna, men jag ska försöka få upp en video i veckan, men att det kan bli vilken dag som helst, för det blir lättare för mig då liksom. Ja, men vi får se hur det blir nu. Jag kommer försöka med en video i veckan, men går det inte så, går det inte. Men jag hoppas att jag kommer lyckas med en video i veckan, för det har jag gjort hela sommaren. Oftast två videos nu under sommaren, men åtminstone minst en video. Så vi får se. Men tack för att ni har kollat på den här videon. Ni får jättegärna trycka på tummen upp och prenumerera och allt sånt där. Så syns vi i nästa video, som förhoppningsvis blir någon gång under nästa vecka. Hej då!